Det kanske var på. Den kanske var på, så gick den runt en sten eller något. Nu är det Gaulfossen. Oh! Ja, bra. Högg den igen eller var den på hela tiden? Den släppte först och sen tog den igen. Ja. Vad härligt. Ja. Kul att få den från land. Va? Ja, det är roligt att få den från land. Ja, Ja, det är extra roligt. Det är fiskebloggen, tror jag. Ja. Ja, okej för det. Ja. Åh, vad gött. Det är skojigt att få den här faktiskt. Fantastiskt. Det där är så har ström och fått Ja, med jättefint. Hallå? I'm sorry. Nej. Va? Ja. Han hade en på först. Ja. Så släppte den. Och Ja. så tog den igen. Va? Ja. Hello.
Grattis! Grattis! Tack ska du ha. Det jobbat. Ja. Bra jobbat. Vad gammal du över med den eller? Ska vi roa över den? Det är vanskligare. Ja, det blir vanskligt. Det är fin fisk. Samme size som igår omtrent. Litt større. Er den litt større enn den her? Ja. Bra. Ja. Den sitter perfekt. Vad kan den väga? 10-11? Ja. Åh, vad fin. Ja. Kolla, den har lus. Kolla vad tjock den är alltså. Ja, den är riktigt grov. Den är mer än 11 också. Ja. Den är mer än 11 den här. Den är ingen lus. Fy fan. Vilken rigg alltså. Ja. Är det en lus här? Ja. Håll den lus. Hejdå. Fluga. Jag fastnar igen. Får du en gång till? Ja, när han fick på den först, sen släppte den. Så högg den igen. Ja. Fan vad fin den var. Ja. Ja, grattis. Det var väldigt fint. Roligt att se. Ja, han är fantastisk att få den nere i formen där. Ja, den tog igen, det var fantastiskt. Ja, helt otroligt. Om det var den eller en annan, vet inte jag. Liksom bara pusher skaftet, ikke sant? Och så begynner jag så sveiven och så... Härligt. Ja. Ta en till. Den blöd in. Va? Ja, den blöd in. Nej, den blev riktigt. Det var bra. Men han satt bra. Jag fick rysningar nu.